väldigt många som är nyfikna. De ställer frågor och så. Får du någon napp eller är det någon fisk eller någonting när vi är nere? Det är mycket vatten alltså. Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. På den här promen då, det finns olika storlekar av promen, men den här promen lastar ungefär 1500 ton. Och istället för att köra lastbilar här på Strandvägen, det motsvarar 100 lastbilar om vi nu lägger det istället på promen. Så det är fantastiskt bra. Ja, till skillnad från alla andra platser där tunnelbanan byggs så lastar man bort bergmassorna från Blasieholmen på vattnet. Och nu ska projektledare Göran och byggledare Heidi åka ut med en mindre båt och göra en besiktning. För kajen får inte ta skada av sjötransporterna. Inte kanske just den här veckan, för nu är det ju fortfarande. Kajen såg fin ut, men det är mycket att tänka på i den här känsliga miljön. Vi har precis Nationalmuseet bakom oss som närmsta granne. Vi har också hotellen här, både Lydmar och Grand Hotel. Med tanke på att det är de här känsliga byggnaderna på Blasholm då, så funderade vi i ett planeringsstadie väldigt tidigt. Vad kan man göra? Måste man köra de här 100 lastbilarna rakt genom city eller kan man göra på något annat sätt? Och därför blev det sjötransporter. Vi ska ju då spränga ungefär 1400 meter tunnel här då från Kungsträdgården mot Sofia. Och vi har kommit så långt i projektet nu att tunnelmynningarna är precis här under den här båten i stort sett när vi sitter. Tunneln under Saltsjön byggs från två håll samtidigt. Och kanske känner Heidi att det är lite av en tävling om vem som bygger bäst och snabbast. Och nu rakt över vattnet på andra sidan Saltsjön här. Där kommer ni möta min lillebror som jag var med nästa entreprenad. De spränger söderifrån och vi kommer norrifrån. Pratar ni berg på julafton och sådär också? Eller? Ja, men det blir ju ibland lite jobbsnack. Det är klart det blir. Och här har vi honom. Heidis lillebror Rickard som alltså jobbar med samma tunnel men från andra hållet. Nu åker vi i servicetunneln. Vi åker norrut mot Kungsträdgården kan man säga. Här är det avstigning för samtliga passagerare. Vi har kommit fram till station Sofia. Nu i slutet av plattformsutrymmet här så har vi en hjullastare som lastar ut från en av spårtunnlarna som går mot Kungsträdgården. Nu står vi mitt i plattformsutrymmet som är helt utsprängt. Och det är här som hela station Sofia kommer ha sin grund. Därifrån, cirka 20 meter in, kommer alla hissarna komma ner från Stigbergsparken. I hisschaktet som är, vi är ungefär 100 meter längre ner från Stigbergsparken just nu. Välkomna till Stigbergsparken. Vi befinner oss i Folkungagatan 149. Här kommer uppgången att ligga. Och eftersom stationen ligger så djupt är det hiss som gäller när man ska upp eller ner. Och för att kunna bygga jättehålet som de 8 hissarna ska få plats i behöver man förstärka marken runt om området som ska schaktas ut. Med hjälp av de här tjocka rören som kallas foderrör gjuter Johan och hans gäng en vägg av betongpelare under marken. Det de här foderrören egentligen gör är att man använder dem som en form för att gjuta betongpelaren. Och den driver vi ner ända ner till berget. Just nu förbereder man faktiskt inför en gjutning av en påle under eftermiddagen. Själva målet är då att vi ska komma fram till bergytan som finns under oss. Plana ut det och arbeta med att ta oss ner i hisschaktet som vi kallar det, ner till det utsprängda berget. Det är ungefär 100 meter då från vart vi står precis nu. Om man ska jämföra det så har man skulle kunna lägga ner Gröna Lunds fritt fall i det här hisschaktet. Och så ser vi bara toppen av den då. Och nästan samma sak blir det egentligen, att det blir en åktur ner till stationen. Inte lika snabbt som fritt fall, men...
Nej, riktigt så snabbt kommer det inte att gå. Så här ser det ut när du kliver på hissen. Och omkring 30 sekunder senare har du kommit ner. Nya bogpropellen funkar fint. När planerar ni på att åka tillbaka? På måndag, ni lägger den här nu. Ja. Och när det sista lasset är lastat är det dags för promen att köra iväg med bergmassorna. Nu ska berget till Norra Djurgårdsstaden och användas under nya vägar och hus. Det är bara här vid Blasieholmen som vi lastar bort bergmassorna med prom. Men vi bygger tunnel under vatten på flera ställen. Ingenstans bygger vi så djupt som mellan Kungsträdgården och Sofia. Men vad händer med båtar och djur när man spränger under vatten? Tryckvågen från sprängningen stannar i tunneln och påverkar ingenting. Men ljudet från sprängningen kan höras en bit. Det är mycket vatten alltså. Tänk att det handlar så mycket om vatten när man bygger tunnelbana. Vi försöker ha så täta brunnslock som möjligt. Men det vill alltid komma lite dagvatten. Så då är det ofta att vi måste länsa ut brunn så vi kan använda utan att bli så blöta om ben. Martins jobb är att ha koll på grundvattennivåerna. Det här kallas för en infiltrationsbrunn. Och från den kan man fylla på med vatten i grundvattenmagasinen när det behövs. När man bygger tunnel så är det ofta så att man bygger tunnel under grundvattennivån. Och då tenderar vattnet att läcka in i tunnel. När vattnet läcker in i tunnel så tenderar grundvattennivån att sjunka. Och här är det ju brunnar som är borrat ner till grundvattenmagasinen. Där vi infiltrerar då vatten ned med ett visst flöde och ett visst tryck. Det är lite kul också då att vara ute. Väldigt många som är nyfikna. Man får lite konstiga blick så där. Man känner sig kanske lite som ja, gubban i lådan kan man säga på svenska väl. De ställer frågor och så. Sånt som till exempel att ja, får du någon napp eller är det någon fisk eller någonting när vi är nere. Så det är lite roligt då, det är ju det. Nu har jag 7 meter och 75. Nej, det blev inget napp för Martin idag. Men grundvattnet låg i alla fall på bra nivå. På nya tunnelbanans arbetsplatser är det alltid mycket som händer samtidigt. Och det är en väldig massa material och stora maskiner. Men i Stigbergsparken syns något lite udda. Ja, det där är en fotboll. Berätta, varför har man fotboll här? Det är egentligen inför gjutningen då. Man vill inte att betongen störtar ner 20 meter då, ifall pålen är 20 meter. Så den lägger man in i en tratt och så låter man betongen lugnt och fint åka ner till botten då. Så att man inte får separation i betongen. Okej, tänk att fotbollar kan fylla en funktion när man bygger tunnelbana. Tillbaka till stationen. Vi bollar över till Rickard, 100 meter under parken. Man har fyllt på med bergmassor här för att kunna arbeta med andra moment som kommer nu efter att man har sprängt ut allting. Och då har man fyllt på med allt för att kunna nå och så att man kan borra och montera installationsbult och inklädnad. Så eventuella små dropp från taket inte ska komma ner i stationen. Här är vi i en av spårtunnlarna i norra delarna av tunnelsystemet som ska gå mot Kungsträdgården. Och just nu så är vi precis vid kajkanten vid Fotografiska på Södermalm. Precis framför en laddad salva. Och ikväll så kommer man trycka av och spränga hela den här tunneln cirka 5 meter framåt. Så det är berg 5 meter framåt som kommer åka ut och lägga sig där jag står. 5 meter här och 5 meter där. Vi bygger på många ställen så det blir mycket tunnel. Och så här växer nya tunnelbanan fram under Stockholm. Följ oss gärna i sociala medier. Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.